När ni ska lämna in era layoutlösningar här som ni har gjort i InDesign, så vill jag också ha in dem som PDF. Och antingen så väljer ni att spara hela dokumentet här, men jag vill helst ha in dem då som, om ni nu har jobbat med flera olika lösningar eller försök och experiment i ett och samma dokument, så kan ni spara de sidorna som är det färdiga resultatet. Och om ni går in på File och väljer Export, så finns de här PDF-alternativen här. Interactive är ju för att visas på skärmen, och Print för att man ska sedan trycka eller kopiera upp eller liknande det här materialet. Ni kan ta Interactive här. Och sen så väljer ni vad det ska heta, ni väljer var det ska sparas, och sen så väljer ni Save. Och sen här nu får ni upp lite olika möjligheter. Det som brukar vara förvalt här är Pages All. Men då kan man välja att man vill ha en viss intervall på sidorna här. Så säg att jag vill ha sidan 4 och 5. Och sen vill jag ha sidan 7 till 9. Och sen väljer jag att de ska exporteras här som spreads, för jag vill ju kunna se de uppslag som jag har tänkt i layouten här, va? Förvalet här när man har Interactive brukar vara 72 dpi, och det räcker. Det är ju den upplösning som är normal för skärm när man tittar på den i rätt storlek. Men om man vill så kan man ju ändra storleken, därför man tänker att man också skulle kunna skriva ut den utan att det blir allt för pixligt. Och sen kan man välja okej. Och nu varnar han för att jag går ifrån ett färgläge till ett annat, men det kan jag bara klicka vidare på. Och nu genererar den den här PDF:en. Och sen öppnar han upp den här. Så här kan ni se då att här var ju sidan första uppslaget. Sen så, i och med att jag hade det här med spreads ifyllt här nu, så fick den med ytterligare en sida så att säga mot dem jag hade skrivit in. För den här sidan hade jag inte med där, utan det var ju från den till den här sidan. Men i och med att de ska visas som uppslag så exporterades varje par så att säga. Okej, så där har ni hur ni sparar det som en PDF.